400 meter från mål, eller efter start ska jag säga. Var det en taktik du hade gjort upp på förhand? Du skulle ladda direkt? Ja, egentligen inte. Han har hoppat några gånger i Wollstad att jag försökte bara komma iväg. Men han var lite pigg från början och stack iväg nästan. Men efter 500 meter sitter ledningen trots tillägg. Det måste vara ganska skönt. Ja, det är helt perfekt. Och sen, hur bedömde du läget? Köra långsamt och köra till slut, eller hur tänkte du? Ja, jag tänkte försökte köra så sakta som möjligt, men sen de började sista varvet gick rätt så fort att de kom många flera hästar. Men han sträckte på sig i alla fall. Att han blev lite trög sista biten. Jag hade velat ha ryckt hos sig den här gången, men det får vi vänta till nästa gång. Och det var första segern på sjunde försöket. Är det en bra häst det här annars? Den lovade gott i våras, men sen var något fel på honom i sommaren. Det funkar inte alls, men nu det börjar komma igång igen. Hur summerar vi och Heiskanen den här dagen annars? Ja, det var väldigt hyggligt utan den kokainsila skalloppet. Resten gick ungefär som jag hade väntat. Då går det hyggligt lätt hem till Göteborg igen. Ja, det går bra. Välkommen tillbaka. Tack. Alltså Veijo Heiskanen som avslutar lördagen den 19 novembers V75-tävling här på Färjestadtravet. Och nästa tävlingsdag, det är nästa måndag den 28 november. Då